Jag heter Evert. Jag ska bara berätta lite om min barndom. Och det var det här huset som mor och far köpte. Och sen blev det hela familjen här med 6 pågar. Det var maffian i Satstorp. Men mor och far gifte sig 1927. Och sen köpte de ett hus i Satstorp för 300 kronor. Som de fick låna av Ellis, min mors föräldrar alltså. Och vilka betalades tillbaks på 2 år. Amortering på huset var 20 kronor 4 gånger om året. Här föddes 6 pojkar. Folke 1927, Kurt 1931, Gösta 1933 och jag 1935 och Sven 1937 och Lars 1943. Jag skulle försöka ta loss det här kortet, men det gick inte så bra. Och där står en liten grabb på 3 år ungefär. Och det är Espinge. Och det ska faktiskt vara jag som är den här lilla grabben. Och det är hemma hos mormor och morfar i Anna och Nils Andersson i Espinge. Men det var trångt att vara i det här lilla huset. Vi var 6 pågar. Och det var stränga vintrar. Och kommer ihåg vi fick lägga tegelstenar på spisen i köket innan vi skulle lägga oss. Och så var de ju varma. Och sen fick vi ta dem där i fötterna för där, man kunde inte illa i det rummet vi låg. Och vi var ju inte 6 hemma alla på en gång. Utan Folke till exempel åkte till Kristianstad rätt så snart. Men mor och far jobbade på bygge sommartid. Men sen vintertid gick han i skogen och ved. Och det var riktiga vintrar på den tiden. Och jag kommer ihåg, för jag var mycket hjälpt han när det gick alltså. Han sa till mig stoppa in smörgåsarna innanför skjortan eller kläderna. Så hinner den töa att du ska fika, eller vi ska fika. Och sen sitta på en trädstam då och äta. Jag var 10 år. Men jag tyckte jättemycket om att vara i skogen. Sen när det gällde maten. Det var mycket saltsill och potatis. Och någon gång kunde vi få en macka med ost på. Och det var ju högtid. Men mor och far kämpade på. Och mor hade jobb hon hjälpte ju alla lantbrukare med. Och sen fick hon jobb i skolan som städade. Så det blev lite bättre. Men alltså hålla tvätt och mat till så många, det var inte lätt. Jag vet att vi fick handla på kredit. Det var 2 affärer i den här lilla byn. Nu finns det ingenting. Och vi fick handla på kredit någon gång då och då. Men det ordnade upp sig. Och när jag kommer ihåg också när bananer efter kriget, när bananerna kom in till Sverige. Då hade mor pengar som köpte varsin banan till oss. Så satt vi på en skolbänk och mor var städare i skolan då. Och det var vi 4 pågar hemma. Och satt där och åt så här bananerna. Och vi hade aldrig sett en banan utan på kort. Men det var gott. Ja, var vi, skaden följde nästan med där. Men det har varit hårt för dem. Men och likadant med tvätten. Alltså tvätta till alla oss. Så mor hade en stor gryta utanför eller bakom huset. Där eldade hon. Och kokade upp vatten och sen la i kläderna där. Och sen skulle det då sköljas. Och vatten på vintern, det var ju inte lätt att få tag på. Men där rann ju en bäck, en 300-400 meter hemifrån.
Och där tog mor och la i alla de här kläderna i en stor zinkbalja. Så satte hon det på pakethållaren på cykeln. Så fick vi gå och hålla varsin sida. Och sen gick vi ner vid bron vid den här ån. Och liksom kasade ner där till vattnet. Och sen sköljde hon tvätten i det här kalla vattnet. Och man skulle dra bort vattnet. Och sen är den här baljan igen och hem. Sen ska det då torkas. Och det var ju till att hänga upp kläderna i köket och var det var. Men det gick bra. Vi var alltid rena och hela kläder, men det var som sagt jobbigt under kriget. 1939 till 45. Och då fick man ju såna här ransoneringskort. Och där är något som ibland heter Evert Johansson. Ja, det var han som skrev ut, han var lite vilse. Och de här korten, det var, jag kan ta den här. Det var bröd och mjöl och det var havregryn, köttvaror, matfett, mjölk och textiler, alltså kläder. Det fick man ha såna här kuponger till. Alltså mjöl, det räckte inte till hemma hos oss. Utan vi bytte med lantbrukare där vi hämtade mjölken. Så fick de kaffekuponger. Så fick vi mjöl. Och här, detta är på textilvaror. Man skulle köpa en kofta eller vad det var. Och detta är mitt. Så mycket har mor handlat för. Alltså 2 kuponger. Där var inte råd till mer. Men vi var ändå hela och rena när vi gick i skolan. Det måste ha varit väldigt jobbigt för mor och far. Det var ju inte bara matkuponger och sånt. Och vi fick inte in någon bensin eller... de som hade bilar fick ju köra med gengas, hette det. Och man kan se på det här lilla kortet, där är en liten tunna på en släp liksom, efter den personbilen. Och det var gengas och där fick man elda med träklossar, alltså ja, som en knytnäve ungefär. Men det var rätt så bra egentligen för en del av lantbrukarna som hade skog där i Satstorp. De satt vintertid och högg de här, sågade sönder ungefär så tjockt i skivor med boke. Och sen klyvde det och la det i säckar. Och man såg på den tiden så hade de ett takräcke på nästan alla bilar. Så fick de ha säckar med sig med veden i. Och det är lite synd att jag har ett annat kort om man ser på lastbilen. Det var en stor grej. Och ja, de fick ju ha jättemycket ved med sig. Så var det på den tiden. För, alltså de tyskarna, de hade ju ubåtar ute i Atlanten och där. Så här kunde inte komma in någon olja. De sköt ju ner så fort det kom en lastbåt eller tankbåt. De bara torpederade dem. Så det var inte lätt. Och under kriget kom jag ihåg att det blev flyglarm. Då fick man hänga för filtar och sånt på fönstren. Så inte flygplanen skulle se att det var ljus i byarna. Och det var ett par, 3 år det här. Och föraren sa ibland kvällen, nu ska vi gå ut och höra. Och nu kommer nog snart de här bombplanen från Amerika. Och vi kallar det för flygande fästningar. Och man kunde höra högt upp att de kom. Och sen skulle de ju vidare. Och sen gick vi i skolan. Och de hade faktiskt byggt en ny skola 1931. Och den var ju jättefin. Och även bastu. I den här skolan syns lite grann i bakgrunden här
Alltså detta är från storskolan. Och här kan man säga, småskolan, alltså klass 1 och 2 gick här på högersidan. Sen gick 3, 4, 5, 6, 7. Så många klasser i det andra här. Alltså det var 5 klasser i storskolan. Och på den tiden det var det disciplin. Och läraren, Malte Nilsson hette han. Han var sträng men han var jättebra för det var tyst. Och där, på den här där sitter min lillebror. Nej, det är det inte. Sven som är yngre än mig. Och där är jag. Och där står Gösta. Så vi var ju 3 i storskolan. Och det var ju, vi är 25 här men det var mellan 25 och 30 som han höll reda på, alltså 5 klasser. Och det gick jättebra. Sen hade vi gymnastiksalen över här. Nej, där ja. Och slöjdsalen där. Så det var mycket fint. Och så hade vi ju bastun. Så en gång i veckan var vi rena och fina. Men sen tvättmöjligheterna hemma var svåra. Men en sak till när jag gick i skolan. Jag var engagerad i Arbetarpartiet och även i skolstyrelsen där. Så han hade faktiskt råd att köpa tidningen Mellersta Skåne. För han ville liksom vara med vad som hände. Och där var en serie i den tidningen som heter Dragos. Nu heter det Fantomen. Och det var ju höjdpunkter var då. Så när det blev frukostrast, vi hade bara en 300 meter hem. Då sprang vi som tusan upp med tidningen på bordet där. Så hängde vi där för att titta på Dragos. Och så då hans fru. Vad heter hon nu? Ja, det har jag glömt. Men deras hund, den hette David och hästen hette Hero. Hon hette Diana. Och det var en höjdpunkt. Men det var liksom, vi hade jättefint i skolan. Jag har alltid varit tokig med bilar. Det har liksom varit ända sedan jag var barn. Bara det bromma och man fick följa med mjölkaskjutsen. Och sen blev det, och likadant när jag jobbade på lantbruk. För när jag fyllde 14 år och gick ut skolan, 7:e klass, så gick jag direkt upp till jobbet, till en gård där i Satstorp. Och jag skulle jobba där. Och där var en till som jobbade, Dahlqvist. Gösta Dahlqvist hette han. Och det här kortet har jag fått av Ingvar Bengtsson. Alltså hans far hette Hilding Bengtsson. De hade Kölösterpsgården innan Gunnar Olofsson. Och för det här gamla boningshuset, det finns ju inte längre nu. Utan det är nybyggt. Men vi hade vårt rum, Dahlqvist, då uppe på gaveln. Och så gick vi då in genom den mittersta ingången här, upp för trappan och sen bort. Och det var rummet, det var jättebra med spis och men sen här ute, där fanns inget el, alltså inget ljus. Och det kunde ju vara knepigt när man kom hem när det var mörkt och upp för trappan och ja, ibland när man har varit ute och dansat och sådär kanske ta sig ett par järn eller ljöga som heter. Då var det knepigt att parera den här skorstenen som då gick här i mitten så man fick gå med händerna framför sig. Men det brukade gå bra. Sen var det ju tvättmöjligheter och det var inte så där vidare lätt. Vi hade bara en bänk utanför rummet precis på vinden där. Och där hade vi tvättfat och spann med vatten. Och sen fick man ju då bära ut och slänga vattnet och så hämta nytt här borta vid pumpen. Den ska vara där bakom någonstans tror jag. Och så fick man gå in i köket om man ville ha varmvatten. Där fanns en avgasspis. Och då på sidan
Det fanns en liten vattentank som, ja, det var ju varmvatten i den. Och sen innan man gick in från staden där så tvättade man av sig det värsta ute i staden. Men det var ju lite problem när man sen skulle ut och dansa kanske eller iväg. Så det var en välsignelse med bastun som vi hade vid skolan. Och där kunde man ju bada varje lördagkväll. Det var som sagt en välsignelse för många. Jag har några kort här där. Sven hette han som jobbade då här på mig. Jag tror han var nere från Slagtofta. Och så då bakom står Hilda. Det är Elsas mor. Alltså fru Olofssons mor. Sen hade vi varsin 20 då och stack i de här kolrabbarna. Och så upp på vagnen, det gick faktiskt bra. Sen var det dags för fika och det är Sven och jag som sitter där. Ja, vi är Stigstrand och så mig hjälper till där. Och då hade man ju termos kaffe med sig ut på fältet om det var så inte man hann hem till fikan. Han hade en del skog också uppe vid Kronoparken som vi sa och som gränsar till Gunnar Jönsson eller Gunnar på dammen. Och det, Sven och jag, vi var där uppe och högg ner rätt så stora träd då, som skulle sågas upp till timmer. Och första året jag var där så köpte han en alldeles ny farmvall. Väldigt fin traktor. Och där kör jag hem lite stockar på den här lilla vagnen. Först fick man lära sig att mjölka och köra plöja med häst och det här. Men så hade han ju en traktor med och den var jag ju väldigt nyfiken på. Så att han som hade hand om det, han slutade efter något år. Sen fick jag överta det. Och sen blev det, när jag fyllde 18 år, så fick jag körkort. Mitt stora intresse det var ju lastbilar. Så 1953 flyttade jag till Årad utanför Hörby. Till en som heter Charles Johansson. Han hade lantbruk också. Och hade han en som han körde grisar och djur med och en mjölkarbil. Och sen en gammal Forsen-traktor. Och som sagt, jag övertog detta jobbet efter Gösta, min bror. Och det är han som står längst till vänster. Och sen jag i mitten och så då Charles grabb. Bengt heter han. Men det var ju att man fick upp och jobba först med djuren. Och sen köra mjölken. Och då på den tiden det var ju kannor. Från 15 liter till 50 liter. Och en massa, det var kanske 30 ställen man skulle till. Upp och ner, upp och ut och ta kannorna. Och sen ner på mejeriet i Hörby. Och det var jobbigt. Mycket jobbigt var det. Men sen, så fick man hem då, körde 2 resor. Och sen hem till middagen där och började med djuren och vad som skulle skötas utvändigt med sådd och allt det här. Sen min äldste bror Folke, han hade jobb i Kristianstad och körde långtradare. Och det var ju liksom det jag önskade över allt annat. När vi är framme vid 1956 och då flyttade jag till Kristianstad och fick jobb hos en som heter Sven Andersson. Och där jobbade min bror Folke. Och Sven Andersson hade 2 sådana här trailrar som man körde livsmedel med till Stockholm. Alltså hela djurkroppar. Och det var mitt drömjobb. Och när jag började så fick vi 2 stycken nya Volvo dragbilar. Volvo Titan. Och det var bland de första som var utrustade med turbo. Alltså det är 185 hästkrafter. Och det var mycket. Ursäkta min hals där. Det var faktiskt mycket på den tiden. Och de drev på boggen också. Men tyvärr de höll inte mer än 10 000 mil. Sen satte filerna sig så tyvärr det blev misslyckat. Sen blev det Scania. Här har de då bytt ut Volvo till Scania.
Och det är från mars 1961. Och de här Scaniorna gick över 40 000 mil utan motorrenovering. Och det var mycket på den tiden, men faktum är att jag har haft en som har gått betydligt mer. De här Scaniorna var inte med turbo. De var på 165 hästkrafter. Just sen började där, sen blev det min äldsta bror Folke och Gösta också, min bror. De köpte det här åkeriet. Detta är den första bil som Gösta och Folke köpte, ny alltså. De köpte jag av Sven Andersson. Och jag hade varit i Hörby på lastbilscentral och jobbat 1 år. Och sen kom jag tillbaks till mina bröder och så var och hämtade den här bilen 1962 uppe i Mjölby. En väldigt fin bil och släp. 175 grisar på bilen och nästan 300 på släpen. Och en Scania med turbo. Och sen efterhand så bildas det med Henry Andersson ett Kristianstad Termotransport. Och det blev ett jättefint åkeri. Det var ungefär 40 bilar med alla. Och jag körde till Stockholm och Karlstad, Skara, Örebro. Men sen i mitten på 60-talet, vi körde på utlandet med en bil. Och det var av en slump att jag fick köra iväg därför att den som skulle köra han slutade. Och jag kunde ingen engelska, ingen tyska, inte något sånt. Men Lasse, min yngsta bror, han körde, han hade hållit på lite. Så han kunde lite grann och lärde mig och räkna speciellt på tyska. Och det var jobbigt med allt det här med tull och alltså det är inte bara till att köra. Men det var roligt. Jag har alltid tyckt om lite äventyr och komma ut. Och sen blev det att vi slutade köra på utlandet. Men sen köpte Bilspedition upp hela det här Kristianstad Termotransport och Tomelilla Express och ett åkeri i Malmö. Sen flyttade jag till Önnestad. Och sen blev det, vad heter det nu, Schenker. Och där jobbade jag till var 63. Då slutade jag. Efter många år, många mil. Ja.